Jag är, klockan är snart 12 på en vardag. Hon är inte så mycket. Men min pappa sover ändå, så jag måste ändå visa respekt och vara tyst. Fast jag kan inte vara helt tyst och gå ut. Men alltså, ja. Jag tänkte bara snacka lite om men hur det är och så. Och jag har utväxt. Så det ser ut som att jag har typ mjäll eller något. Men det är utväxt. Men jag har väldigt stora bekymmer med min fobi. Och det låter så jävla konstigt. Men den tar typ över mitt liv just nu. Jag försökte göra en video och prata om det, men det blev bara konstigt och jobbigt. Det blev inget bra. Jag var så jävla nedstämd. Och jag kände inte att jag riktigt ville berätta om min fobi. Alltså, jag tror ändå inte det är någon som bryr sig liksom, så att det spelar ingen roll. Men den håller mig inne i alla fall och borta från folk. Så att, ja, jag är väldigt ensam, fast jag är så jävla glad att jag har de vännerna jag har. Jag har väldigt få vänner, men de vännerna som jag har är äkta. Och det är mycket bättre att ha få vänner men äkta. Och jag vet inte ens hur fan jag förtjänar att ha dem. Men de har stöttat mig genom allt det här. Precis som min familj, och utan mina vänner och min familj, vet, alltså det hade inte gått. Alltså, tänk de som inte har den, som inte har en familj, som har föräldrar som kanske är, alltså missbrukar, alltså jag vet inte, som liksom inte finns där för sitt barn. Det är jättehemskt. Så jag är bara så jävla tacksam för dem som har funnits där vid min sida under hela tiden som jag har varit. Jag tycker bara att det är konstigt att de fortfarande liksom snackar med mig. För jag kan typ inte träffa dem sådär jätteofta, för jag har problem att gå ut och allting liksom. Alltså, jag har inte duschat mitt hår på ett par dagar, okej? Okay? Man måste skona sitt hår ibland. Kommer jag ändå få en kille så spelar ingen roll. Det är ingen som ser på det här bara, hon vill jag. Men i alla fall så fattar jag inte riktigt varför jag har kvar dem. För det är så konstigt. Men de har i alla fall funnits där för mig väldigt länge. Sen så har jag har haft riktiga vänner och så, men alltså jag har inte haft det så länge. Alltså jag har haft, när jag var yngre så hade jag lite fler vänner, men de var inte riktigt så äkta. Sen så var de snälla, men sen så sket de ju i mig liksom när de fick nya vänner. Jag vet inte om det är, alltså, jag vet inte. Jag har en kontaktfamilj och jag har jättesvårt att åka till dem, för de bor en bit härifrån och man måste åka bil ett tag. De har hundar. Och där har de en hund som heter Tinny. Och hon har jag här hemma ibland hos mig. Så att jag ska må bättre. Och för att hon är min bästa vän liksom. Folk som inte tycker om hundar på det sättet som jag gör. Alltså kan inte förstå hur mycket en hund kan betyda för en person. Så att det fattar jag. Men hon betyder i alla fall jättemycket för mig. Och hon får mig att gå ut, alltså lämna mitt rum. Men jag kan inte ha henne länge. Jag kan ha henne max en vecka, för sen blir jag helt slut. För att jag är inte van att gå ut. Alltså jag har ju i flera månader liksom legat i min säng, och sen man helt plötsligt ska börja gå ut och blir det, alltså jag har ingen kondition. Alltså kroppen anstränger sig från att ha legat i liksom sängen hela tiden. Så det är inte konstigt, men jag måste verkligen få upp det. Konditionerna. Så att jag har henne ibland, och det är verkligen höjdpunkt. Det är höjdpunkten liksom. Mitt liv just nu. Och sen att jag har såna fantastiska vänner som jag kan skriva till när som helst på dygnet, ringa till när som helst på dygnet och veta att de finns där för mig. Jag tror inte riktigt jag har fattat än att man faktiskt kan ha vänner som kommer göra allt för en, om man gör det för dem liksom. Så det har varit väldigt konstigt för mig. Och väldigt svårt att få in. Jag tar inte riktigt på allvar det här. Men jag är nog glad att de är kvar med min sida. Sen har jag haft väldigt mycket jobbigt på vägen som är, alltså med relation, alltså med socialt, som inte är som inte har med min familj och jag liksom. Jag kommer inte gå in på det så, men jag har haft jobbigt liksom. Det är svårt att förlora en person som man trodde man skulle ha kvar väldigt länge. Även om man inte förlorar dem helt, så känns det ändå så. Det är svårt att förklara. Jag får gärna tips på serier. Som att jag sitter med Netflix hela dagen. Jag har liksom kollat om serie 2 gånger nu. Alltså jag fattar ju att jag inte har några följare. Alltså,
grejen att jag har 4, för att jag har 4000 och nästan 5000 prenumeranter för att jag den här videon tills jag grund ska på en dejt, den la jag upp. Jag kommer ihåg det var 2013 eller 14 eller något. Eller 12. Nej, 13 tror jag. Och den har ju 1 miljon visningar. Alltså, what? Alltså, jag kan inte fatta. Men det är jättemånga som har sett om och så för att jag... Men det var konstigt. Och det är därifrån jag har fått det. Alltså, det är liksom inte så människor som har sett på mig jag tycker om. Utan det är bara, åh, hon har så mycket visningar. Så då prenumererar jag på henne. Så att, alltså, mer än hälften av de prenumeranterna kanske inte ens aktiva på YouTube eller jag vet fan. Men jag gör bara videos för att det... Nej, men alltså jag kan ju egentligen inte göra vloggar för att jag ligger ju bara i sängen. Men om jag nu... Ja, men nu idag ska jag ta fram kameran. Då måste jag ju göra någonting. Så jag känner att det är mitt mål lite grann. Ni kan kolla på min video. Jag är sjukskriven och så. För där förklarar jag lite om varför jag inte tycker om egentligen att vlogga så mycket. Alltså jag älskar verkligen att vlogga, men inte på mig och typ att folk ska se det. Sen så, alltså att unga människor, alltså människor som är i min ålder och yngre liksom och verkligen är snälla i sitt hjärta. Jag tycker jag är jätte om att de kollar på mig. Men alltså folk i min omgivning som går in och kollar och liksom blir dumma liksom mot mig IRL liksom och säger att ja, du är med i YouTube-kanal och det är inte jättekul. Du tror det är någon. Nej, men alltså det är inte så jättekul. Men jag får väl stå ut, antar jag. Men nu får jag i alla fall ha det bra tills vidare. Så ses vi. Jag är trött men jag kan inte sova. Det är det som är så konstigt. Alltså jag har ADHD och jag kan typ inte komma till ro. Jag måste lära mig kolla in linsen, hallå. Jag kan inte komma till ro överhuvudtaget. Det går inte. Sen ska man inte skylla på sina diagnoser. Men jag får låta mig göra det. Hej då. Oj. Oj, vad är det? Stäng av knappen någonstans, jag vet inte.